Hej, jag som är Möller, idag ska vi testa 100 kronor högtalare, 2000 kronor högtalare, 30 000 kronor högtalare. Det är dags att prodda lite, dags att göra I'm Down 2 liksom, så jag har köpt en ny högtalare helt enkelt. Så vi ska testa hur feta de är, om man kan liksom spränga trumhinnorna och sånt. Och snygg är jag, har med mig Grey Egg och Clay Ad idag. Jag tänker att vi börjar med den minsta, JBL. Den är nog värd lite mer än 100 kronor egentligen, men jag vet inte vad den är värd. Så vi kanske ska testa och prodda lite på den och sånt, King. Alltså den ser fan mer clean ut än de här. Ivar, är det du som har bajsat den här talan? Jag har det. Och nu tänker jag att vi gör vibbtestet. Jaha. Ursäkta sir, förlåt att jag sir, men jag vill checka vibben, jag vill checka ditt humör. Hur kändes vibben? Sådär alltså. Men ändå ganska, för att vara såhär tiny. Ja, det funkar. Så packa den punch. Ja, alltså så säg nu till din boy or din girl. De kunde upp i 90 decibel. Ja. Det är ändå helt grej. Det är väl precis där liksom oljudsgränsen går. Ja. Så om man lyssnar på 90 decibel för länge, men, då. Men hur nära höll du mobilen då? 20 centimeter ifrån kanske. Så det är typ en felkälla. Ungefär en koak i väg. Ja, nej. Jag menar inte fyra koak. Ja, kanske fyra stycken. 90 decibel, ändå helt okej. Okay. Man kan få hörselskador om man vill. Okej, okay, då är det dags att testa högtalare nummer två. Det här är mina studio, liksom mina egna högtalare som jag använder själv. Jag tror de går för typ 1000 spänn var. De är ändå ganska prisvärda skulle jag säga. De kan ändå komma upp i ganska höga volymer. Men kan den spela F-ton? Tonen F? Den nej. Kan spela tonen. Nej, det kan den inte alls. Jo, den kan få nu. I believe it when I see it. Om du vill ha dem på stranden, då får du liksom ta med någon slags elkälla. Så det är väl ett problem, om man vill vibba på stranden så kan man nog inte ta med dem här. Men det funkar perfekt om du har grillkväll utanför ditt hus liksom, så kan du vandra ut dem. Ja, det kan man göra. Vibbtest! Ursäkta sir, förlåt att jag sir, men jag vill checka vibben, jag vill checka ditt humör. Ganska nice vibb alltså, man känner basen i the dance. Ja, det här var mer nice. Yo, vibbkontroll, vad händer nu? Vibbkontroll, yo, vibbkontroll, vad händer? Man kan nog inte pusha dem så mycket mer utan att de liksom börjar låta skit. Men ändå 107 decibel, det är där kan man skada öronen kan jag säga. Om man maxar dem och lyssnar i en timme, då kanske du får tinnitus. Mm. Så det är ändå nice. Men ja, man behöver ju inte höra den så liksom när man gör musik. Nej, absolut inte. Det vill jag göra dem till för att prodda dem i nice studiomonitorer. Alltså, jag måste ändå säga att de är anpassade, de funkar till så här om man har en liten festig tillställning hemma liksom. Så. Kan man typ ta en thumbnail på mig? Kom. Nu ska jag vara så här. Jävlar, det här blir vichy. Fuck, vänta, räcker det? Ja. Nice. Det där var ju lite cringe. Då var det dags att testa de dyraste speakersarna. Jag har hyrt dem här, jag har inte köpt dem på riktigt. Men jag kollar upp vad de kostar om man skulle köpa dem. De här två är typ drygt 10 000 totalt. Och det här 15 000 till liksom. Så det är 25-30 000 för det här systemet. Bra. Mega bra moment. Vill ni göra ett smidighetstest på den? Ja, jag kan vaxa. Ja, inte så smidig alltså. Jag kan sätta den här på stranden. Ja, försök vaxa den. Det är inte så nice att bara gå till stranden med. Jag tänkte dock, alltså... Tänk vilket fucking beach party du kan ha om du tar med den. Jävlar, kolla typ här. Hur många options det finns här alltså. Du kan till och med ha logo on och off. Du kan ha feedback destroyer. Du kan sätta sönder högtalaren om du får dålig feedback. Vad jag vet så är de här två 15 tum var. Och den där är 18 tum. Kan vi få 15 tummar nice på den här videon? Nej, det kan vi inte. Vad fan har hänt? Alltså legit, jag har rejält. Har jag legit blod? Oh my god, what the fuck? Nej, legit. What the fuck, du brinner i blod för fan. Vi ska maxa de här, Är det någon som vill ha ketchup? Nej. Om jag är här inne och blästar ganska högt. Om ni går ut, allt är stängt såhär. Ja. Se om ni hör utifrån liksom. Ja, gissa låten ute. Gissa låten. Just nu är baslådan på 25%. Så om jag kör den på 50 kanske. Ta cool, alltså det här kommer legit göra ont. Alltså jag vågar eller riktigt inte. Okej. Okay. Oh my god! Nej. Vad fan är det här för något?
Nej, jag skriver fel chatt. Yes, jag vann, jag vann, nice. Jag vann, jag vann. Mycket till, mycket till, jag har bra klick. Åh jävlar, lyssna. Åh jävlar, jävlar. Jag vet hur det låter här inne. Jag förutspått vilken låt det här ska komma bli. Men jag satt och väntade och det var. Jag har förutspått. Men kolla nu, det kommer bli. Jag är bra på psykologi och sånt. Jag skiter i copyright. Ni får likea den här videon helt enkelt. Bing, bing, bam, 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 bam. Jag skriver till och med, jag skickar SAS innan den ens. Jag tror att det kommer bli. Nej, nej, kurs inte. What's going on? Yes! Först ska jag göra crazy drog. Då ska du C4 AC. Crazy frog och crazy drog igen. Vill ni känna hur det känns att lyssna här? Ja. Crazy frog här inne. Och jävlar mina öron, what the fuck. Ja, det dunkar såhär i huvudet. Ja, det dunkar. Men vad var det på procent nu? Basen är på 50%. Alltså jävlar, det kommer bli öron. Så mycket egentligen. Alltså. Ska vi köra max? Legit, vi kör max. Vi kör max. Nej. Vi måste typ ha öronproppar på. Nej, vi kommer lite för ont i öronen. Ja, men vi får hålla för öronen. Vi kör den här. Vi kör det sista slutgiltiga volymtestet på den här motherfucken. Nu är den på. Ja, om vi alla håller käften, vad händer då? 50. Ja, men det är typ rimligt för det är ganska mycket brus och sånt här. Eller vi kanske vågar man köra 100. Vi kör. Det känns som man kan spränga dem typ alltså. Ja. Men vad sa han någonting om det när du hyrde dem? Nej, jag vet inte hur det funkar. Någon får gärna förklara det för mig. Men vi kör typ 90%. Vi, ja. Vi kör. Oh, för det borde ändå gå. Men vi måste. Hur mycket blir det skyldig om du tar sönder dem nu? Alltså det här kostar ju 30 000 hela paket. Så jag vet inte fan. Vem vågar jag sätta på nu? Alltså ja, nu håller vi för fucking öronen. Ja. Och hoppas att ingen granne kommer döda oss nu. Okej, är du redo? Sätt på nu, är du redo? Ja, 3, okay. 2, 1. Ja, viftkontroll. Vad händer här? Viftkontroll. Ja, viftkontroll. Nej. 120 decibel är smärttröskeln. Det är ont. 110 är alltså extremt högt. Och då är 100, liksom 140 typ det högsta. Och eftersom skalan är logaritmisk så är det ju as mycket mer. På vägen till skolan och sånt om du vill lyssna på musik så är det här perfekta valet för dig helt enkelt. Ja, perfekt för dig. Jävlar. Ja, det har du därför det här sånt. Nej, du suger ut allt snor. Om du har pollenallergi så är det asbra. Ingen dröm. Jag är indier.